Jag har personligen aldrig varit någon bokmal direkt. Kanske ligger det bara i min natur, eller så kanske jag bara läst fel böcker. Jag vet inte. Jag brukar alltid ha en tendens att alltid tröttna ungefär halvvägs. Kan inte riktigt veta vad jag söker. Alltså jag helt enkelt bara läst böcker som inte riktigt passar mig. Vad vet jag? Jag hittade en roman i slutet av 2007. En kall novembernatt i Malmö, vi gick utomhus. Vi stack någonstans och jag kom över boken av en slump. Jag slängde en blick på omslaget och läste några ord. Inbjudande och spännande var första tanken. Trots att jag aldrig var typen som vill läsa annars. Lite skeptisk i början för de böcker jag haft. Har handlingen varit så trist att de nu samlar damm. Men det stoppar sällan mig och nu höll jag i boken. Jag kände lycka, inget kunde ta boken ifrån mig. Klockan var väldigt mycket men serotoninet flödade. Jag kunde knappt sova natten som jag gick till mötes. Jag fantiserade och jag drömde om det. Skapa en uppfattning hur den skulle te sig också. Och när min tankeverksamhet var på topp, då läste jag första kapitlet i min bok. Tänk på allting som vi kunde ha. Vissa sidor de satt fast. Tänk på allting som vi kunde ha. Men alla kapitlen har de dumla fram. Och vi vände bladen av för snabbt. Tills vi båda märkt att vissa sidor de satt fast. De första sidorna var än så länge väldigt bra. Intressant och kärleksfulla till den milda grad. Det kändes väldigt lätt att läsa vändeblad konstant. Jag fick en känsla som jag aldrig någonsin trodde fanns. Fast boken var inte riktigt som jag hade tänkt. Men den hade sin charm som alltid fångade mig. Ja, jag var eld och låg och tänkte hela tiden på den. Jag kunde knappast bärga mig ens när jag var på jobbet. Jag ville läsa hela tiden, la vänner åt sidan. Jag ville hålla hårt i boken så jag inte tappade gnistan. Och kapitlerna de flög iväg. Märkte inte själv att handlingen blev seg och tvär. Ja, det blev komplicerat och jag blev trött på läsa. Men fortsatte ändå och trodde vändpunkten var nära. Jag kanske inte ville inse fakta, att handlingen som en gång fångat mig, den börjar blekna sakta. Tänk på allting som vi kunde ha. Men alla kapitlerna de dumla fram. Och vi vände bladen av för snabbt. Tills vi bara märkt att vissa sidor de satt fast. Efter cirka 5 kapitel la jag ner min bok. Jag var ifrån den typ ett halvår, läste inte ett ord. Men tänkte då och då på de kapitel som var bra. Jag tänkte då och då på sidor som gjorde mig glad. Så en dag så dök den bara upp från ingenstans. Så jag tog upp den, tittade på den, höll den i min famn. Jag hade glömt en del av innehållet i romanen. Börja inte där jag slutar när jag backar bakåt. Jag gav den chans till, jag tänkte tredje gången gilt. Och börja skumma de sidor jag redan läst förut. Men det var samma sak som innan, inget var förändrat. Lika många sidor, samma stil och samma ängsla. Hela romanen var väldigt förutsägbar. Jag ser den då och då men vet vad som väntar idag. Jag läste många sidor, vissa om och om igen. Men efter 11:e kapitlet så stängdes boken helt. Tänk på allting som vi kunde ha. Men alla kapitlen är de dumla fram. Och vi vände bladen där för snabbt. Tills vi båda märkt att vissa sidor de satt fast. Tänk på allting som vi kunde ha. Men alla kapitlen är de dumla fram. Och vi vände bladen där för snabbt. Tills vi båda märkt att vissa sidor.